Ohyra. En fluga. En mygga. En spindel. En spindel. En mygga. Ohyra. En fluga. Ohyra. En fluga. En mygga. En spindel. Mycket små kryp kallas för ohyra. Flugor irriterar bara. Se upp med mygg, de överför malaria. De flesta spindlar har 8 ben. En mygga. En spindel. En fluga. Ohyra. En myra. Ett bi. En geting. En myra. Ett bi. En geting. En myra. Ett bi. En geting. Vår picknick lockade till sig myror. Min farfar odlar bin. Han har alltid färsk honung.
Se upp, det sitter en geting på din glass. En fjäril. Att klia. Att sticka. En fjäril. Att sticka. Att klia. En fjäril. Att klia. Att sticka. Jag tycker om att se färgglada fjärilar i min trädgård. Myggbett kliar vanligtvis. Myggor sticks för att de är hungriga. Att klia. En fjäril. Att sticka. Ett bi. En myra. En geting. En potatis. Hur många? Ta koll på någon eller något. En papegoja. Trött. Elva. En björn.
De stampade på spindeln så att den dog. En fisk. Att motstå. Giftig. En loppa. En lus. En daggmask. Giftig. En lus. En daggmask. En loppa. Giftig. En loppa. En lus. En daggmask. En giftig spindel kan döda dig. Katter och hundar överför ofta loppor. Löss lever gärna i smutsigt hår och äter död hud. Daggmaskar blandar och luftar jorden, vilket är bra för växterna. En daggmask. Giftig. En loppa. En lus. Mal. En larv. En cikada. En trollslända. En cikada. Mal. En larv. En trollslända. Mal. En larv. En cikada. En trollslända.
Mal dras oemotståndligt till ljuset. Jag hittade ludna larver på mina salladshuvuden. Ljudet från cikadorna får mig att tänka på långa, varma sommarkvällar. I Japan beundras Trollsländan som en symbol för mod och lycka. En trollslända. Mal. En larv. En cikada. En snigel. Att svärma. En kackerlacka. En kackerlacka. Att svärma. En snigel. En snigel. Att svärma. En kackerlacka. Snigeln bär sitt hus på ryggen. Bina svärmade runt mig. I badrummet finns kackerlackor. En snigel. Att svärma. En kackerlacka. En papegoja. Att rensa. En frukt. Ett spannmål. En öl.
Sitta med skägget i brevlådan. Vill du välja själv var du vill sitta? Av en slump. Kommer du till festen? Det är en hona. Se upp, det sitter en geting på din glass. En loppa bet mig. Det kliar överallt. Jag klev barfota på ett bi. Se upp! Det sitter en geting på din glass. Det kliar överallt. Jag klev barfota på ett bi. En loppa bet mig. Se upp, det sitter en geting på din glass. En loppa bet mig. Det kliar överallt. Jag klev barfota på ett bi. Det kliar överallt. En loppa bet mig. Se upp, det sitter en geting på din glass. Jag klev barfota på ett bi. Du har en spindel på ryggen. Det ser ut som ett insektsbett. Vår picknick drog till sig myror. Vår picknick drog till sig myror. Det ser ut som ett insektsbett. Du har en spindel på ryggen.
Du har en spindel på ryggen. Det ser ut som ett insektsbett. Vår picknick drog till sig myror. Vi har 1000 skalbaggar i vårt tält. Du får inte klia dig. Jag har blivit stucken. Jag har blivit stucken. Du får inte klia dig. Vi har 1000 skalbaggar i vårt tält. Vi har 1000 skalbaggar i vårt tält. Du får inte klia dig. Jag har blivit stucken. Du har en spindel på ryggen. Vi har 1000 skalbaggar i vårt tält. Vår picknick drog till sig myror. Du får inte klia dig. Det ser ut som ett insektsbett. Jag har blivit stucken. Du får inte klia dig. En snaps. En druvsort.
Många gamla hus är vackra. Husen i Stockholm är gamla och vackra. Johan. Att steka. En blankett. En smärta. Min katt skulle få ungar. Kan du hämta 6 ägg? Flera katastrofer drabbade området. Vov, vov. Miau. Kuckeliku. Vov, vov. Miau. Kuckeliku. Miau. Vov, vov. Kuckeliku. Vov, vov. Miau. Kuckeliku. När hunden skäller säger den vov, vov. När katten jamar säger den miau. När tuppen gal säger den kuckeliku. Kvack. Mu. Skri. Skri. Mu. Kvack. Kvack.
Hon har ett intressant ansikte. Professionella cyklister rakar sina ben. Kroppssjälproblematiken inom filosofin är tusentals år gammal. Ett finger. Ögon. Ett ben. Ett ansikte. Ett huvud. En kropp. Ett körsbär. En förnimmelse. Han arbetar som kock. Tyvärr hade maten blivit dålig. Ett skinn. De lyckades skjuta en gås i luften. En vinge. Sprit. Föredrar du rött eller vitt vin? Jag älskar djur. En mun. En näsa. Ett knä. Ett öra. Ett öra. En näsa. En mun. Ett knä. En mun. En näsa. Ett knä.
ett öra. Hans mun öppnades vitt i en stor gäspning. Hans näsa är så stor att han kan röka en cigarr i duschen. Din knäled hjälper dig att böja på benet. Hon har utstående öron. Ett knä. Ett öra. En mun. En näsa. En tand. En hals. En rygg. En tand. En rygg. En hals. En tand. En hals. En rygg. Människor har normalt 32 permanenta tänder. Det är bra att bära halsduk runt halsen när det är kallt. Jag har burit tunga lådor hela dagen. Nu har jag ont i ryggen. En mage. Att rycka på axlarna. Att nicka. Att rycka på axlarna. En mage. Att nicka. En mage. Att rycka på axlarna. Att nicka. Är varje tjock mage en ölmage?
Han ryckte på axlarna eftersom han inte visste svaret. Hon nickade instämmande med huvudet. En mage. En tand. Att rycka på axlarna. En hals. Att nicka. En rygg.